ska börja med intro till din egen orgel och så småningom ska vi ha lite ceremonier. Vi ska passa på också. De har sänkt att döma matchen idag. Huvuddomare Mattias Enroth, linjemännen Albin Värmhed och Axel Andrum. Ni är också naturligtvis jättevälkomna. Omtänksam och hjälpsam, lojal, alltid på plats, gör det han ska och lite till. Så mycket han har gjort för våra ledare och spelare, det finns inte. Vi hoppas att Rolle kvar i hallen många, många säsonger till. Wings vore inte samma utan Rolle. Rolle är Wings! Rolle, varmt välkommen på denna matta tillsammans med vår ordförande och Sanne Pintén. Mest spelar som mest matcher i vår klubb.
Sen jag spelat 431 matcher på klubben. Jag är fantastisk på att det är inte mindre till att rolla var det här i antal matcher. Och skura gol. Fyrfaldigt lever för Rolle. Han lever! Bra! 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 Okej, då är vi klart för match.